Och här inne på Kronobergshäktet befinner han sig alltså nu. Ett av vårt lands största spioner, Stig Bergling, har kommit hem. Han greps igår kväll när han kom hem tillsammans med sin hustru Elisabeth Sandberg. Första gången han greps var 1979 och han satt bakom lås och bom till 1987 när han i oktober rymde på ett spektakulärt sätt under en permission. När Stig Bergling i natt strax före midnatt alltså greps av säkerhetspolisen på Arlanda så var det av allt att döma en planerad återkomst till Sverige. Säpos formuleringar tyder på att Bergling var väntad och att gripandet var odramatiskt. Men från säkerhetspolisen är man mycket förtegen om närmare detaljer eller om vad som ligger bakom att Bergling återvänt. Det förekommer spekulationer om att hans hustru Elisabeth Sandberg skulle vara sjuk och att det skulle föranlett återkomsten. När Stig Bergling greps första gången 1979 så var det israelerna som avslöjade honom för att ha spionerat mot Israel. Han utlämnades till Sverige och när han senare ställdes inför rätta så fälldes han i huvudsak på sina egna medgivanden. Hans ekonomiska utbyte av sitt spioneri bedöms vara mycket litet. Han satt sedan fängslad i 8 år, men det som gjorde spionen Stig Bergling världsberömd var den rymning som väckte våldsamma reaktioner och som ledde till omfattande ommöbleringar ända upp på regeringsnivå. Vid en permission skulle Stig Bergling sova över hos sin nya hustru i en lägenhet i Rinkeby. Under natten bevakades framsidan av huset av Säpo medan Bergling tillsammans med sin fru med lätthet lämnade huset bakvägen och paret tog sig så småningom till Finland där de bevisade spåren tog slut. Förre spaningsledaren Esbjörn Esbjörnsson som under många år ledde efterforskningarna efter rymlingen beskriver sin reaktion idag så här. Det är naturligtvis att fallet har fått en lösning eller att vi förhoppningsvis kommer att få facit hur flykten gick till. Efterspaningen av honom i samband med flykten var ju min huvuduppgift, så att det är naturligtvis mitt huvudintresse också. Sen är det naturligtvis bra att vi har fått tillbaka honom så att han får avtjäna resten av straffet.